Det blir styggt liksom då. Så zoomar man in så här och så får man, kan man ta stillbilder så där. Men vad fan, du har ju tagit miljoner sådana, varför tar du likadana? De blir aldrig likadana, men det är alltid lite skillnad på dem. Ja, det är väl klart det blir lite skillnad, men det är så mycket. Ja, vad fin planen ser ut. Mm. Den är jättebra faktiskt. Ja. Vad går det när man sköter? Yes. Nej men fy vad mig, jag har blivit galen. Ja. Vad är klockan då? Jag ska se, klockan är så mycket som 20:20 och 14. Oj. Fan, jag börjar åtta i morse. Ja. Men jag har varit hemma någon timme. Ja, ja, ja just det. Käkar lite sånt där. Mm. Åh, men nu börjar det snart bli klart, nästan. Ja, det var jättes... Men du har gjort mycket här ju. Ja, fy fan. Under många kilometer. Bara den där kabeln vi la ut, kopparkabeln vet du. Ja. Den räknar vi ut att vi hade gått ungefär 4 kilometer. Oj. Alltså, när vi la ut den. Oh. Runt och lite häckvars och tvärs och sådär. Ja. Ja, då kan du tänka dig hur långt jag har gått med alla dessa linjer. Fram och tillbaka, dubbla. Oj. Och tredubbla ibland. Det blir... mätningarna som du får gå fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Man sa att du skulle kunna gå till Mora då ju. Ja, ja. Nej, men det är långt alltså. Ja, det måste bli över en mil i alla fall. Ja, det blir det. Det blir det, absolut. Idag har det blivit det. Ja. Jag känner det i fötterna, de bara skriker rakt ut fötterna. Ja, det blir jobbigt, men... Jävla mygg, har de börjat röka de jävla? Ja. Vad fan det kan bli, kanske regn tror du? Man vet aldrig det. Jag tycker det känns lite så, undrar om det kan komma till natten. Ja. Ja, det kan jag. De pratade om regn för någon dag sedan. Nej, i förrgår eller var att det skulle komma över natten, men det kommer ju aldrig vad jag vet. Ja, om inte det kommer då. Ja, men fan, igår regnade vi mellan 3 och 5 eller någonting. Det var blött på marken. Ja, för vi kom åkande på andra sidan älven och jag och Mattias där och då kom det några droppar. Ja, just på morgonen. Ja. Jag kommer nog att stänga på eftermiddagen, kommer komma ihåg det. Det är en sån här kallstråk där borta, vet, precis före den där verkstaden där på andra sidan älven där. Ja, ja. Så en bit borta och sen precis... Och, ja. Ja, det är farligt att köra så här fort där, för jag menar det... Ja, det var sån här kallstråk där liksom, så man kände när man kom och åkte där liksom, då var det liksom, det var alltså där råkallt liksom. Det var en väldigt sån speciell upplevelse. Tänka mig. Man brukar känna det där ibland när man typ när man åker till Evertsberg eller när man kommer till Dieter precis vid skylten då bara kommer det en sån där kallström liksom. Ja. Med snön. Det går en sträng där liksom. Ja, det, kanske det var därför som min ruta var alls igenissad där. Alltså? Ja, jag vet inte, det var såna mystiska fenomen. Men om du tänkte man kommer och åker bil så är plötsligt bara går det så här snabbt så, bara, så ja. Då är rutan helt vit. Ja, men det kan det väl ha varit då. Men det kostade, så kom det något stort och passerade mig, för jag vet inte, han berättade om det också. Det var spöke. Ja. Spöke gammalt. Ja. Det måste ha varit från 90-talet någon gång där. Jaha. Jag kollade på din video. Ja, det sa jag. Ja, just det. Jag skrev en kommentar där också. Ja, jag svarade också. Var det? Mm. Jaha. Ja, ja. Jaha, nu har jag bara en sträng kvar. Sen vet jag tusen vad jag ska hitta på. Alltså får du väl ta lite lugnt. För... Ja, jag måste ju nog göra det. Jag kanske skulle kunna ta lite kaffe ju. Ja, om jag har någon kaffe. Jag kom på det efter att jag pratade med dig. Att när jag hade lovat ut kaffe. Jag vet inte ens om jag har någon. Men jag tror det kan finnas där i skåpet. Du kan gå in och titta. Ja. Kanske finns te. Ja. Nej, så jag ska bara dra en repa där. Och sen... Tror jag ger fan i det här. Ja. Se, det börjar. En 7-manna är klar här. 9-manna är klar så. 11-manna är nästan klar. Och 5-manna har inte börjat än. Så det, ja, men det,
Det fixar nog sig. Ja, det blir snyggt. Ja då. Absolut. Vi skulle ha sett år, vad var det? Fem år sedan kanske. 2018-19 där. 18 kanske. Då var hela plan alldeles blank is. Det såg ut som en bandyplan. Oj! Det var så här tjock is, blank is. Oj! Hela plan dog. Du vet, rötterna och sånt. Ja. Oh. Syre, vet du. Och hjälp. Hela plan var alldeles brun. Ja, det ser ut som här. Ja. Oh. Så jag fick lov att börja om. Så om och gödsla och bulta och lufta och refsa. Nej, fy fan alltså. Men det gick bra. Jag är tuff. Jag hade tur. Ja. De kunde åkt skridskor här då ju. Ja, verkligen. Ja, att de inte gör en bandyplan där på vintern eller någonting. Ja, just det. Den lilla plan där. Där ja. Är det till lysen till också. Ja, men det är smart. Så ungarna kan vara där på kvällen liksom. Ja. Eller ja, eftermiddag. Jag har sett en ny trend. Det verkar som att man tycker det är kul att smälla sådana typ läskburkar sådär. Jag tror faktiskt att de skakar dem och sen, och kanske petflask också då, sen har ner dem samt i marken och smäller som 17 gör det. Det låter som en rejäl smällare gör det. Jaha. Jag hittar sådana burkar som har inte alldeles spräckt uppfläkt och sådär. Ja, är det vanliga kolsyrebuttar alltså? Ja. Jag har typ skakat om dem och sen så ner med dem i marken fort så bara boom och smäller skitdukt gjorde det. Jäklar. Jo, men allt är roligt som smäller, det vet du väl? Ja. Men jag skulle aldrig ha gjort något sånt, absolut inte, men alla andra gjorde. Nej. Ja, så är jag det. Jaha, jag ska göra den där, sen tror jag skiter det här och åker hit imorgon bitti tidigt istället. Ja, det blir skönt på morgonen, det är lite svalt och sådär. Ja. Men jag är ju så jävla smal, jag vet inte, så jag fryser ju direkt nu. Nu är det perfekt väder liksom. Ja, nu är det skönt. Ja. Det är nästan som en sommarkväll redan. Ja, otroligt. Jag tror det kommer att bli kallt snart igen om någon vecka eller något sånt där. Ja, det kommer att vända ganska snabbt. Ja, det kan ju bli sådana där svalare dagar kan det bli. Ja, jag tror att det kommer att gå ner vid, ja, mellan 5 och 10 grader bara. Ja, det kan du ju göra det. De har ju sagt att det ska bli sån här riktigt, riktigt varm sommar som det var på 1800-talet en gång. Var en sån där. Så? Ja, det var, jag hörde vad de berättade det här. Jag hörde av släktingar där borta. Och då var det tydligen ännu varmare kanske då än vad det var sommar för några år sedan när det var så varmt. Ja, jag vet, det var jäkligt varmt. Ja, så får se hur det blir då. Ja, men du har ju, vad heter det, sån där fläkt nu, vad heter det? Ja, jag kör bara med blåsen på den för det. Men du har ju, om du vill alltså. Ja. Fan, det är ju suveränt, jag har bara en fläkt, ja. Man skickar ju bara runt värmen egentligen. Ja, men jag var klart, så jag ska ha sån här riktig e-condition. Ja, men det har ju du. Ja, men det är en sån här som man får vatten i den kylen och ner till 18 grader eller sånt där. Men det är ju suveränt ju. Tänk om det är, ja, nästan upp mot 25 inne liksom. Det går ju fan inte att sova. Nej, så det är bara att man måste stillhålla vatten i den hela tiden då när det står på det läget. Hur mycket sånt går det åt? Ja, man måste hålla koll på det för att det åkar ju den där. För det blir så här slämmigt inuti när det har vatten länge ju. Och så här så att man måste, det är något filter där. Räcker det en hel natt? Ja, det ska det väl göra tror jag. Okej. Det är någon sån här grej man fyller på där. Ah, ja. Sen får man fylla på nästa dag igen. Det är något special som när det börjar ta slut. Gör en sån där hävert. Ja, just. Ja, det borde ju gå ju. Ja, det är väl enkelt. Ja. Relativt i alla fall. Så man slipper gå upp och sköta det liksom. Ja. Sover eller vad det är. Jo. Jaha, nej, jag ska göra den där så jag blir klar någon gång. Ja, visst. Sen kan vi kika om det finns något till. Ja. Utan mygg. Ja, de är lite värre tycker jag. Men... Ja. Och det är jobbigt med när det jag fick ju knott upp i skogen en gång. Min hand var alls kolsvart var den. Och precis, de ska ha haft en gummihandska på mig. Ja. Åh. Hur fan vad trött.
Ja, en sån här kväll känns det precis som man skulle vilja vara upp hela natten ute och åka bara. Ja. Det är himla skönt. Och så var snyggt på bakdäcket det blev. Det var bra mönster i det där. Fint mönster och det går. Ja, det är nytt. Och sen framhjulet är ju nytt också för däck. Så att, det är olika. Jag tycker det är lite konstigt då. Ja, det fanns inte samma däck kvar tydligen som det där fram. Wow. Ah, just det, så den där, ja. Jag står ju precis till att laga dem där, men jag har inte hunnit. Ah, oj, vad är det för fel på dem? De har brutit av. Jaha, just det. Alltså, de sitter avbrutna i där. Ja, det är det. Jaha. Man ska egentligen ha fett. Doppa ner tylen i fett först och sen fukt i med punkt. Men du vet, om. Och så går den av och... Ja, det är rätt sant. Den blir så, ja. Thank you.